Mikaela Rehn, grattis, hur känns det? Det känns underbart, det var jättekul och det känns som det var skönt stöd. Jag kände att boxningen flöt på riktigt bra, men hon tog en jävla massa stryk. Jag trodde hon skulle gå ner redan i första ronden, men hon höll sig kvar. Så att ja, jag hade helst av allt velat ha en riktig knockout, att hon föll i backen. Men TKO, det är helt fel, det heller redan i de två. Ja, hon tog mycket stryk som sagt, men du sa att du skulle slå ut henne. Du höll dig lovade. Vet du, om hon hade fortsatt stå, alltså fortsatt arbeta, hur hade planen varit då? Alltså, min tanke och plan redan inne var att i rond tre skulle jag sluta henne. Så att jag låg lite före planen. Jag skulle lägga på en andra växel i rond tre, så att jag har mycket mer att ge faktiskt. Så att, ja, det var bara ett plus i kanten att hon... Ja, eller domaren avbröt matchen för att hon inte hade någon chans redan i de två. Vet du, det är mycket folk idag. Jag tror det var säkert dubbelt så mycket som förra gången. Hur känns det att Club Bites har blivit så lyckat? Ja, nu vet jag ändå om det var dubbelt så mycket som förra gången. Men det var jävligt mycket folk och det känns som att det här är verkligen eftertraktat. Så att jag tror att nästa gång vi gör galan kommer det vara helt fullsatt. För nu var det ett väldigt tokigt datum vi valde. Så att, jag tycker det var bra stöd och det var ändå fullsatt, så att jag är jättenöjd. Kan vi hoppas och se fram emot 10-12-ronders matcher i framtiden? Ja, jag hoppas ju på nästa gång vi arrangerar att jag ska gå titelfight. Sen får vi se om det bara blir en 6-rondare, ett titelförsvar, eller om jag får gå en full distans. Så att, men 10-ronder, det kommer jag gå i Sverige innan slutar, det är jag helt övertygad om. Härligt. Du är rankad nummer 2 nu i världsrankingen för mellanviktare. Vad är planen härnäst? Kristina Hammer igen? Ja, jag vill gärna möta henne igen. Och det sa jag redan på en gång att jag ville ha revansch. Men sen vet jag inte om de är så sugna på det. För att matchen var ju superjämnt. Så att det kunde lika bra varit jag som var vinnare. Och jag har blivit ändå bättre. Så att, jag tvivlar på att de vill ge mig revansch. Men jag hoppas på det såklart. Jag skulle lätt kunna anta mig den utmaningen. Så att ja... Kristina Hammer, får se, Bräckhus kanske. Det finns några riktigt duktiga boxare där ute som jag fortfarande vill möta eller ta revansch på. Så att, ja, någon tuff match kommer det snart. Härligt, och det ser vi fram emot. En gång grattis och lycka till, så ses vi snart igen på Club Fight. Tack så mycket, jag ser fram emot.